Ja, vi ska göra en övning som är vanlig på nationella proven. Och det gäller att förstå ord men också text. Så, orden ska vara på rätt plats i texten. Men vi har 6 luckor i texten. Men vi har 7 ord. Så det finns ett ord som inte passar i texten. Och jag ska säga att det här är ganska svåra ord. Så jag tänker D-kurs kanske på den här uppgiften. Så, orden. Det är försätta, avslå, ursprung, bestå, slagen, förhindra, pjäs. Och man kan behöva ändra ordet lite för att det ska passa i texten. Till exempel ändra från obestämd form till bestämd form. Men orden ska vara på rätt plats i texten. Så, vi läser texten. Och det handlar om schack. Schack är ett spel med över 1000 år lång historia. Tros vara i Indien på 500-talet. Ett schackbräde av 64 svarta och vita rutor samt 16 i vardera lag. De traditionella färgerna är svart och vit. Spelet går ut på att motståndarens kung i en position där den kan bli utan möjlighet att det. Då blir det schackmatt. Ja, och schackmatt, det betyder förstås att spelet är slut. Blir man schackmattad, då har man förlorat. Men texten, orden, fundera. Varsågoda. Ja, ska vi titta var orden passar. Så, schack är ett spel med över 1000 år lång historia. Tros vara i Indien på 500-talet. Ja, vad? Och då pratar vi om ursprung, alltså var någonting kommer från. Och här gör vi bestämd form. Så vi säger ursprunget. Ursprunget tros vara i Indien på 500-talet. Ett schackbräde av 64 svarta och vita rutor. Ja, men vad har vi här? Ett schackbräde
av? Ja, då säger vi schackbrädet består. Ja, vi gör reprisen, men bestå. Ett schackbräde består av. Och består betyder, ja, vilka, vad finns i någonting? Eller vilka delar finns det i, ja, någonting? Så bestå, då pratar man om innehållet eller delarna. Och här är, ja, vad består ett schackbräde av? Ja, det är ju rutor. 64 svarta och vita rutor. Det består schackbrädet av. Ja, samt 16 i vardera lag. Ja, 16 vad? Det är 16 pjäser. Så, en pjäs. Det är 16 schackpjäser. Ja, så det är 16 svarta och 16 vita pjäser. Pjäser. Pjäs. Det är ett speciellt ord. Och pjäs, ja, det är en schackpjäs. Ursäkta. Sexton pjäser i vardera lag. De traditionella färgerna är svart och vit. Spelet går ut på. Ja, det går ut på. Det man ska göra i spelet. Ja, det är att motståndarens kung i en position, en speciell position. Jo, att, och det här är ett svårt ord, att försätta motståndarens kung. Oj, den är svår. Så, vad betyder försätta? Ja, att man kan ta ordet sätta. Man sätter någon i en situation. Man försätter. Svårt ord. Så, man ska försätta motståndarens kung i en position där den kan bli vad? Ja, vad kan den bli? Ja, kungen kan bli slagen. Alltså, man ska kunna slå kungen. Man schackar kungen. Så, slå, men perfekt particip, slagen. Så det är perfekt particip av slå. Kungen kan bli slagen utan möjlighet att det. Ja, utan möjlighet att avslå eller förhindra. Här passar förhindra, att stoppa. Att stoppa någonting från att hända. Det är förhindra. Och kan man inte förhindra sin kung att bli slagen, då är det schackmatt. Så, förhindra. Ja, och då kan man ju fråga, spelar du schack, Peter? Nej, egentligen inte. Jag kan spelet och jag kan alla pjäser och jag vet hur de går. Men är jag duktig på schack? Nej, det är jag inte. Men jag blir imponerad av de som är duktig. Så, en liten övning i text och ordförståelse.
Men jag tackar för mig och vi ses.